Yo, what's up? I'm in the building. Red Bull time. Oh, it's super late. Jag vet inte ens vad jag är på för humör, jag vet inte. Jag är superblek trots att det har varit typ 30 grader den senaste veckan, alla dagar. Men jag har jobbat så jag har inte fått ligga ut och get my tan on, so to speak. Vad är det här? Be laying like this. Jag har missat större delen av solen, but you know, somebody's gotta work. Ja, men i alla fall, jag ville göra en video idag och jag hade tänkt göra en balsminkning för jag har hittat en av era inspirationsbilder som jag gillade jättemycket som jag ska göra. Men sen så blev det så mörkt i lägenheten och så. Så tänkte jag, hey let's just make a video and answer questions. Så här, jag ska svara på frågor i den här videon. Och innan så vill jag bara göra en big ass shoutout till Amanda som har gjort mina naglar. Look at them. They look so ridiculously fabulous. I love them. Gjorde dem idag, det är första gången jag gör gelénaglar. I love them to death. Och ja, jag kommer lämna kontaktuppgifter till Emma och Amanda så fort de har gjort ett business card. Så att ifall ni i Umeå är intresserade av att göra naglar så kan ni göra dem hos dem, because they are amazing. Och jag måste också, jag får skratta igen, jag gick hem från, jag var hos mamma och ätit. Och sen så gick jag hem från bussen och så kom det en kille och cyklade och så visade det sig att det var en kompis till mig. Och stannade vi och pratade ett tag och så han bara, du förresten jag kollade nyss in din blogg. Och sen när jag skulle cykla iväg så han bara, by the way jag vet vad du har i din väska för jag kollade på din video. Whatever. That was just so fun. So shout out till David om du ser det här. Let's just jump in to the questions. Mira skriver så här. Du ska veta att jag ser verkligen upp till dig Antonia. Du är verkligen en sjukt bra och fin förebild. Dina ord som du delar med dig av hjälper en verkligen. Mina dagar är lite upp och ner, killproblem och så vidare. Men det räcker med att jag kollar på någon av dina videos. Eller läser ett inlägg. Sen blir jag genast mycket gladare. Du får en att känna sig lika mycket värd som alla andra. Jag har blivit säkrare i skolan på vad jag gör och så vidare. Och mitt självförtroende har aldrig funnits i mitt liv förrän nu. Jag sa det innan, men jag säger det igen. Du hjälper en så otroligt mycket. Du kanske inte ens tänker på att du faktiskt gör det, men tro mig, det är sant. Jag börjar tro på mig själv och intalat mig själv att jag vill och kan saker och ting på grund av dig. Jag känner inte ens dig, men ändå så hjälper du en så mycket. Jag är väldigt tacksam för det. Jag skulle gärna skriva hur mycket som helst till dig, men det hade nog blivit en bok av det hela då. Ifall du vill så ta gärna upp den här videon, för jag tror att det är många som känner igen sig och känner likadant som mig. Vi älskar dig, one love Mira. Tack så jättemycket. Jag får otroligt fina mail och meddelanden av er. Ni anar inte hur glad jag blir. Ni gör mig så fruktansvärt glad. Tack så jättemycket. Jag vet att det är många som vill att jag ska göra en video och prata om självförtroende och självsäkerhet och så vidare. Det kommer jag absolut, absolut, absolut göra. Men jag känner att jag vill vara i rätt mode för att prata om det. Gizmo! Sluta! Shh. Sluta! Gizmo! Lägg av! Gizmo klöser på min balkong, min fåtölj, jag blir galen, den är helt förstörd. Ni ska se hur den ser ut. What the fuck did she just do? Whatever. Ja, jag ska göra en video om självförtroende och prata lite mer om det. Men tack så jättemycket Mira för att du tog dig tid att skriva en så jättefin kommentar. Tack så jättemycket. Maja skrev att hon skrev, jag älskar verkligen dina videos, jag har lite frågor, kan du svara i en video? Well, yes, of course can I do that. Hon skrev puder foundation eller flytande foundation och det är så här jättesvårt att svara på för jag älskar flytande foundation på höst och vinter medan jag älskar mineral foundation på sommaren. Men jag skulle nog säga flytande ändå för att om, ja, jag skulle säga flytande ändå. Bronzer eller rouge och jag säger bronzer. Puder eller foundation, puder. Alltså om vi säger vanligt puder eller, fast fan vänta, puder eller foundation. Ja, nej, jag skulle ändå säga puder framför foundation. Bronzer eller highlighter? Bronzer. Rouge eller highlighter? Highlighter. Läppstift eller läppglans? Läppglans. Eller? Ja. NARS eller Benefit? NARS. The Balm eller Benefit? Jag tycker att Balm och Benefit är ganska lika för jag har provat inte så jättemycket från någon av märkena så att ja, it's a tie. Lockat eller platta tår? Samma där, jag tycker det är fint med både och men jag skulle ändå säga lockat. Hur mycket smink handlar du på en månad och vad kostar det? Det är väldigt, väldigt, väldigt olika hur mycket smink jag köper. Det kan hända att det kan gå en hel månad och jag köper ingen smink alls. Eller, that's a lie. Fan. Men försöker jag lura? Men ja, det kan gå en månad och jag köper väldigt lite smink. Och det kan gå en månad när jag köper jättemycket smink. Så att det beror helt på om jag hittar massa grejer som jag vill ha. I buy it. Om jag inte har tänkt lägga undan pengar till något annat. Eller
Alltså, det är jätteolika och vad det kostar, det beror helt på vad jag köper, men det finns det kan vara allt mellan 100 kronor. That's also a lie. Men det kan, nej, men alltså det finns inget tak. Alltså det finns inte så här, om jag handlar för ungefär så här mycket pengar i månaden på smink, utan jag har ingen budget som heter det, jag har någonting smink så har jag så här mycket pengar för i månaden, utan det är väldigt, väldigt olika. Sen ska jag krama, jag från Skåne. That's actually a coincidence. Min flickvän, what? Min systers flickvän heter också Maja och är från Skåne, så big ups. Och Mia har skrivit så här, att hon går in på YouTube nästan varje dag för att kolla om jag gjort nya videos, och att hon vill ställa några frågor. Och det är om jag kan läsa det här meddelandet i en video. I just did, so hope you're happy. Och om jag kan göra fler videos när jag är ute med kompisar. Ja, alltså det här med att göra follow me around videos och sådana där videos i mitt riktiga liv, det, alltså jag drar inte fram kameran när jag är ute med kompisar. Det är typ Gabby, för att ja, hon är också vloggare, eller ja, hon gör videos. Och i och med det så blir det väldigt bekvämt och väldigt naturligt att vi filmar tillsammans. Medan det kanske inte är lika bekvämt att jag filmar när jag är ute med mina andra kompisar som inte är en del av YouTube-communities och som inte har valt själva att jag lägger ut videos på YouTube liksom. Och då känns det som att jag måste fråga så mycket. Ja, men är det okej att jag filmar? Det blir inte lika smooth och inte lika comfortable. Jag tror inte att alla vill finnas på YouTube. Jag tror inte att alla mina kompisar vill vara med i mina videos. Det känns lite disrespectful att bara dra upp kameran och bara filma. Och sen så blir det så här, vill ingen vara med? Ja, nej, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Jag har inte riktigt tagit den diskussionen med mina kompisar. Men jag sa det här till Amanda idag, att ja, men det är någon som vill se när du rakar mitt hår. Och hon började skratta, så jag vet inte om det var ett fuck no eller om det var maybe. Men som sagt, det finns, jag måste acceptera att alla inte tycker att det är cool att hänga på YouTube. Vissa vill inte finnas på YouTube, så att det måste jag acceptera. Så att därför är det inte lika lätt att bara filma my everyday all day. Och sen, och personligen så vill jag inte alltid filma heller. Det finns vissa saker som jag inte vill lägga upp på YouTube, så att det är väl lite delar både för mitt privatliv och deras privatliv. Visst, det här är också mitt privatliv, men samtidigt så väljer jag. Ja, alltså det blir, wow, too much rambling, men ni fattar, hoppas jag. Stina skrev, hej Antonija, hur mår du? Jag mår jättebra, tack så jättemycket, hur mår du själv? Hoppas du mår bra. Hon skrev, jag älskar dina videos och att du pratar all the time. Yes, I do actually speak all the fucking time. Man, hope you like it, because you know, this is how I speak and I do speak a lot. Hon skrev också att hon hade en liten fråga. Och ja, det är väldigt bra. Hon skriver så här: hur sjutton får man tag i glossyboxen? Vad kostar de? Tell me. Jag har fått fler frågor om glossybox. Och nu får tag i glossybox på glossybox.se. Och det är en prenumeration där du betalar antingen, vi säger att du vill köpa 3 månader, tror jag att de har 6 månader på 1 år. Då kan du välja att betala redan då en klumpsumma för 6 boxar till exempel. Eller så har du som jag, att du har på autogiro. Så att du drar de 139 kronor i månaden. Du får hem en box med 5 produkter varje månad, där du får testa lite nya prylar. Och det är inte svårt alls, man går in och registrerar sig på glossybox.se, där får man fylla i en beauty profile. Till exempel, har du färgat hår, vad har du för färg på håret, vad har du för hudfärg, hur gillar du att sminka dig, vad har du för hudtyp och sådana där saker, för att de ska kunna matcha produkterna i boxen till dig. Så att det är en asbra profil man fyller i, och sen får man produkter ut efter den beauty profilen. Gud, det blev jättesnabbt där och jättemycket information på samma gång. Men glossyboxen kostar alltså 139 kronor i månaden. Om man väljer att ha det som jag har det på autogiro. Men som sagt, glossybox.se. Och jag fick en annan fråga om man kan välja en månad att inte få glossyboxen. Jag tror inte att man kan göra så, utan jag tror att man måste. Har man på autogiro så dras det ju varje månad. Så jag tror inte att man kan välja, bara den här månaden vill jag inte ha den om man har den på autogiro. Utan i sådana fall får man nog välja att köpa 3 boxar. Och sen får man de 3 boxarna och sen. Jag tror i alla fall det här, så jag är inte helt säker. Du kan gå in och kolla på deras hemsida, men vad jag vet så drar de ju pengar från mitt konto en gång i månaden. I slutet av varje månad, tror jag det är. En gång i månaden i alla fall. Och så skickar de en box i slutet av månaden. Och jag tror inte att man bara kan välja. Ja, men den här månaden vill jag inte ha någon box. Jag tror inte att de har någon sån tjänst än i alla fall. Men gå in och kolla på hemsidan för att vara säker. För jag har faktiskt inte kollat upp det. Kram på det också. Sen går vi vidare till en anonym som har skrivit att. Nu är det så att en av mina kompisar har sagt att jag har snackat skit om henne fast jag absolut verkligen inte har det. Vad skulle du ha gjort? Svara gärna i en video. Ja, alltså,
Det är jättesvårt ord mot ord, men det enda du kan göra är att säga jag har inte gjort det, och sen är det upp till din kompis om hon vill lita på det eller inte. Skitsnack. Alltså det är så svårt att hantera sånt där, men jag tycker att du vet själv vad du har sagt och inte. Sen är det upp till dig. Vill inte hon tro på dig, hur bra kompis är hon egentligen då? If you ask me, not so good of a friend. Ja, det är jättetråkigt med sånt där när skitsnack går runt. Men folk snackar, det kommer alltid göra det. Bra vänner vet vart man har varandra och litar på varandra. Sen om man vill välja, om hon vill välja att lita på någon annan före dig, well that's just sad, men så är det. Så är livet. Men bara du vet vad du har sagt och väljer hon inte lita på dig, då är det hennes problem. Så skulle jag hantera det. Sara skrev, sen du började blogga, känner du att du har förändrats mycket? Blivit en annan person än vad du varit innan? Om inte, är det positivt eller skulle du vilja vara på något annat sätt? Eller skulle du vilja ändra på något? Eller det, att jag faktiskt har förändrats. Jag började blogga 2008. 5 år har jag bloggat. Oh my lord Jesus. It would be sad if I hadn't changed. Om jag inte hade förändrats på 5 år skulle jag tycka synd om mig själv enormt. Jag har förändrats galet mycket under 5 år. Och bara till det positiva. Jag säger inte att jag inte var stolt över mig själv eller nöjd över hur jag var för 5 år sedan. Men wow, Jesus, hur gammal var jag då? 21, 20, 19, 18, 17, 16 år gammal. Oh, Jesus, I was so young. Ja, från 16 till 21, herre Jesus, det är klart jag har förändrats. Wow, men bara till det positiva skulle jag säga. Jag har hittat mig själv på ett annat plan än vad jag kände mig själv när jag var 16. Och det är helt normalt. Och jag har utvecklats enormt, jag har lärt känna nya människor, jag har fått göra mycket fruktansvärt roliga saker. Jag känner så här att när jag tänker på hur jag är, vem jag är, när jag ser mig själv i spegeln så är jag stolt över mig själv. Och det är allt jag kan förvänta mig av mig själv. Jag är så pass glad i den personen jag är idag och att jag har hittat mig själv så pass mycket som jag känner att jag har gjort. Om jag vill ändra någonting, jag känner så här, jag fokuserar på det positiva och inte det negativa. Sen kanske alla har sina flaws, alla har sina downsides, men fortfarande, jag är stolt över mig själv och över vad jag är och vem jag är. Och det är allt jag kan förvänta mig av mig själv. Som svar på din fråga, jag har förändrats otroligt mycket och jag är otroligt glad för det. Jag utvecklas varje dag, känns det som. Det känns som att varje dag så, det, alltså när folk säger så här, man lär sig nytt varje dag, det är så klyschigt. But so true, det är verkligen så. Men jag har förändrats otroligt mycket och förbättrats skulle jag säga. Kanske inte, jag har inte förändrats så super mycket att jag har gjort en total flip in my personality and everything. Men jag har lärt mig mer av mig själv och hittat mig själv ordentligt. Men jag tror inte att jag är färdig lärd i mig själv. Jag tror att man kan lära sig saker om sig själv hela tiden och utvecklas till det positiva. Så jag är grymt nöjd över och stolt över den personen jag är idag. I can't say it enough, för jag tycker att alla ska känna den comfortableness about themselves, trivas i sig själv och känna att man kan vara stolt över sig själv. Det tycker jag är väldigt viktigt, att vara sig själv, sin egens bästa vän och supporta sig själv 110%. Det tycker jag är otroligt viktigt, så därför gör jag det. Och yes, long answer to a short question, I'm sorry, I'm just so much words. Smilla skrev, jag har en fråga till dig. Hur får man en stor blogg? Alltså hur får man fler besökare? Det skulle vara jättesnällt om du kunde ta med den här frågan i en video. Jag har svarat på det förut. Jag tycker det är jättesvårt att säga gör det här för att få en stor blogg. It's so hard. Alltså ni ser ju bara på de stora bloggarna som finns idag. Vad gör de? Kenza är snygg. Kissy är provocerande. Pau och Desi är, they are what they are. Jag kan inte svara på om det är personlighet, livsstil, sätt att blogga, tillvägagångssätt, språk. Jag vet inte, jag har ingen aning. Jag är jättesvårt att se vad det är som gör en blogg till en bra blogg. Men jag tycker att det är kul att läsa bloggar. Jag har sagt det 100 gånger att när bloggaren, den som skriver bloggen, tycker att det är kul och gör sin grej på sitt sätt, så tycker jag att det är kul. Till exempel Anna Gina, hon gör sin grej 100%, hon har varit sig själv hela vägen. Hon är fruktansvärt rolig människa. För mig, så vad jag tycker är fantastiskt med henne, det är hennes personlighet. Och sen, Kenza gör ju sin modegrej. Och Blondin Bella gör sin affärskvinna-grej. Hon är professionell i vad hon gör, 100%. Kissy är provocerande, nu försöker hon ju komma ifrån det. Jag vet inte vad hon försöker nu med sin personlighet. Men jag tycker Kissy är rolig, fan, hands down, jag tycker Kissy är en fantastisk rolig bloggare. Och Pau och Desi, de gör sina grejer. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med dem nu, jag tappar lite räkningen. Alla bloggare är så olika, så jag kan inte säga hur får man en stor blogg. Tänk själv, vad är det som gör att du läser Kenzas blogg? Vad är det som får dig att läsa Kissys blogg? Nu kanske inte alla gör det, men ni förstår vad jag menar.
Så att är det personligheten eller är det sättet man gör det på? Jag vet inte, jag kan inte svara på det. Men gör din grej, ha roligt med vad du gör. Fokusera inte på att bli stor eller känd. Gör din grej, ha roligt. Sen är det en tjej som har skrivit: hej, jag har gått på en Justin Bieber-konsert. Och innan det hade min bästis inte biljetter. Så hon var jättearg på mig för att jag hade det men inte hon. Och sen 2 dagar innan konserten fick hon VIP-biljetter. Och nu efter konserten skryter hon jättemycket om att hon hade bättre plats än mig. Och sånt försöker som... Blablabla. Hon försöker få det att verka som att hon har dålig plats. Snälla hjälp mig, vad ska jag göra? Kan du ta med mig? Snälla tjejer. Den här kommentaren. Okej, jag förstår att det svider i hjärtat att din kompis hade bättre platser än dig, men herregud. Men du fick ju se din idol! Du fick se Justin Bieber! Oh my god, Justin Bieber is amazing! Varför är du inte bara glad över att du fick se Justin Bieber? Visst, det är väl dålig stil av henne att skryta att hon hade VIP-biljetter, men låt henne vara glad över att hon hade VIP-biljetter. Det var väl jättekul för henne, hon var besviken, ledsen för att hon inte fick se Justin Bieber innan. Var avundsjuk, det förstår jag. Hade någon kommit till mig och sagt att jag har värsta feta biljetter till en fet konsert, hade jag bara okej, have fun, but I'm kind of jealous. Jag förstår det, avundsjuka är normalt. Fan. Sen när hon fick bra biljetter blev hon väl glad. Det är väl klart, låt henne vara glad, men jag tycker inte att du ska fokusera på det, du var ju inte där. I'm sorry to be a buzzkiller, men du fick inte träffa Justin Bieber, fick inte hon heller, men du fick se honom. Wow! Var glad över det. Varför gjorde jag sådär? Som att... Jag är ingen believer, men jag fattar det som är det. Jag tycker så här, får man se sin stora idol, är inte det, ska man inte vara glad i hjärtat över det istället för att bry sig om vad någon annan säger att de hade bättre platser eller whatever. Var glad! Shit, du har sett Justin Bieber! Vet du hur många tjejer som hade dödat för att ha dina biljetter? De som inte var det, tänk på dem! Istället för att fokusera på sånt som är så onödigt. Jag tycker sånt här är bara så här. Det är verkligen så här, negativa, positiva. Och så hamnar det negativa här uppe och positiva här nere i botten och simmar bland skräpet. Please, wake the fuck up. Snap back to the reality. Du har sett Justin Bieber. Oh my god, ooh, Justin Bieber, yay! Var glad. Snälla, var glad. Gläd dig åt att du faktiskt har sett Justin Bieber. Och skit i din kompis. Låt henne vara glad, låt henne skryta av hennes VIP-biljetter. Men ni var på samma konsert. 5 meter närmare scenen. Du var fortfarande där. Johanna har skrivit och frågat lite om näthat och hur jag tycker man ska hantera näthat och kommentarer på internet, och hon har skrivit att hon har fått lite negativa kommentarer på internet som även har gått ut över hennes riktiga liv. Jag tycker sånt är fruktansvärt tråkigt, men jag har redan lovat en annan läsare att jag ska göra en video enbart om näthat, så håll ut lite längre så kommer en separat video för det. Jesus Christ, 23 minuter. What am I even doing? Sen har frågat vad jag filmar med för kamera. Jag filmar med en Panasonic Lumix FZ150. Sen frågar hon när jag ska skaffa en boxadress. Det är jättemånga som frågar. Jag ska skaffa en boxadress i juli. Sen har hon frågat vad jag har för favoritsminkmärke. MAC och Urban Decay. Denise har skrivit var jag bor. Jag bor i Umeå. Norrland representing. Och sen har hon frågat hur jag har lärt mig min engelska. Eller hur jag har lärt mig engelska. Och jag gjorde en video och pratade ganska mycket om det, men jag tog bort den. Från YouTube alltså. Jag har lärt mig engelska genom musik och filmer skulle jag säga. Och intresse. So that's where it comes from. Och sen frågar hon också om jag pratar engelska eller svengelska. Eller whatever you want to call this. Switching language i mitt verkliga liv. Eller om det är mest framför er. Om det är mest i bloggen. Jag pratar svengelska. Jag pratar engelska och svenska i mitt vardagliga liv också. Beroende på situation och beroende på vem jag pratar med så är det väldigt... mindre och mer. Så att säga. Jag kan ju bre på fett mycket med till exempel Susanna, en av mina bästa kompisar. Så kan jag prata engelska all the way straight up. Vi kan sitta och prata engelska med varandra och bara giddra på engelska. Det är inte så att jag träffar upp mina kompisar och bara did you remember what happened last night? Wow. Vi pratar inte engelska med varandra så, utan det är med gidder på engelska. Så att jag pratar engelska och svenska i mitt verkliga liv, men det beror väldigt mycket på tillfälle och vem jag pratar med. Sen, för att avsluta den här lilla superlånga fråga på kommentarer, så tänker jag säga: ni som har frågat efter draw my life, I can't draw for my fucking life. Alltså wow, jag är fruktansvärt dålig på att rita. I just cannot do it. Nej, jag har övervägt det. Jag bara, men jag kan göra draw my life och rita sträcker bara, but you know, jag vet inte, men nej. Jag säger just nu, säger jag nej. Om jag ändrar mig, you'll see. Men förmodligen så är det nej, because I can't
draw nothing. Det är det sämsta jag är på. Att rita. Nej, okej, det är inte. Men en av de sämsta sakerna jag är på. Jag kommer i dagarna göra en video och berätta lite om livet. Prata lite om mitt liv. Och hope you look forward to that. Och sen ska jag också göra en prom makeup number 2. So until I see you next time, you guys take care. Peace out.